Ja, det är testfilmning här med skatemonstret. Hej hej! Naimakaloppet, hur ser du på det? Ursäkta? Naimakaloppet. Ja, jo, jag såg ju annonsen. Det är hemskt. Men ska han åka riktiga Naimakaloppet eller ska han åka... Jag ska åka kanske Naimakaloppet. Men vilken distans av Naimakaloppet jag kan svara på. Det är det som är osäkert alltså. Men däremot så kommer det skickas en annons till en viss form av stormonster. Med lite understrykningar på. Ja. Klargörande. Klargörande. Redovisning. Just. Ja. Ja. Så där ja, det var ett varv. Det var ju jobbigt det och skit. Ska vi köra en staknings... Ja. Vi gör så här.